och välkommen till veckans vlogg. Idag är det så att det är söndag. Som du ser är vi på vårt sommarställe. Vi är här för att kolla till det och så. Jag är min kusin och min familj. Ja, vi ska upp till mitt hus nu, jag och min kusins hus. Och vi ska bara göra lite, vi ska bara chilla idag. Vi ska göra en Q&A i vloggen. Vi ska kolla till det här, vi ska göra en liten house tour på detta huset. Så vi även bor i, och ska vi ta en chill dag här nu. Sen ska vi även flyga lite drönare, för min pappa har med sig sin drönare. Klockan är just nu 9:15. Och här ligger vår kanot, vi har köpt en kanot. Super. Kan vi... Vårt sommarställe ligger typ en timme utanför Göteborg där vi bor. Och nu ska vi in i vårt hus, så här ser det ut. Vi har, eller så här, där nere är vårt, det stora huset där med min familj. Där bodde jag förut. Och sen, där har vi ett förråd där borta. Där har vi studsmatta och där har vi lite andra förråd och så. Och det är då det stora huset med kök och ett sovrum, vardagsrum och allting. Men här är vårt hus, vi ser, det är ganska nice. Vi gör en snabb house tour där. Vi ser att här kommer man in, har vi dörren. Nu är det jättesmutsigt och det ser helt hemskt ut. Har vi en stol här med en liten skyddsmask typ, så kommer vi in. Vi håller fortfarande på att renovera här typ. Studsmatta saker, ett bord, ett element som vi brukar använda som man. Eller ja, allt möjligt. En stol. Sen har vi lite möbler här. En gammal kaffebryggare element. Sen här har vi saker till studsmattan. Tror jag. Nej, vad är det här? Ja, jag vet inte vad det här är i alla fall. Jo, det är typ tält, tror jag, vet inte. Sen här är det typ porslinsaker. Det är så här, sånt vi kommer ändra till sommaren. Sen, det är jätteostökigt här. Det är här jag och min kusin sover. Vi ser, här ligger vårt utebord som vi har haft inne på sommaren. För vi har väldigt mycket yta att lägga det på här. Här är bara en slags, vad säger man? Någonting vi lägger saker. En soffa som har kritiskt ganska nice. Det är vår gamla soffa vi hade hemma. Är vår gamla matta och gamla bord. Så det är ganska nice, det tycker jag ändå är ganska trevligt. Och fräscht liksom, ganska nytt. Och sen har vi lite saker på den, lampa. Sen har vi vårt fönster, en hylla som jag också tycker är ganska nice med en. Kan vi få fokus på den? En gammal radionlampa. Sen en tavla och så har vi en säng. Två sängar som vi tagit till husär från en våningssäng. Så bordet då. Så det är så som det ser ut. Och sen har vi utsikten härifrån. Ja, vi har ganska nice utsikt när man vaknar på sommaren. Så det är vårt hus i alla fall. Vi har lite att fixa, oklart om vi kommer fixa allt idag. Eftersom vi ändå inte ska bo här. Så på sommaren kommer vi bo här någon vecka kanske. Men nu kommer vi inte vara här mycket. Så jag tror inte vi kommer fixa. Kanske kommer dammsuga eller någonting. Eller egentligen bara onödigt. Vi lämnar det öppet och går ut. Är det besviken på utsikten? Nej, det är bara skog. Det är inte helt högt upp. Det kommer ganska bra. Vi har inte kommit jättehögt upp här. Ja, det är lite kallt ute faktiskt. Solen är helt sjuk, jag ser helt galen ut där. Men lite absolut nu att jag sitter faktiskt på mitt hustak här uppe. Det är ganska bra utsikt här. Vi ser liksom huset, så ser vi. Det är typ som får fönster, bara för att det är lite högre upp. Så, det är ganska nice. Nu är de galna där nere. Det var ju massa kvistar. Eller? Nej. Det skiter sig. Det skiter sig. Men det är taket för bra. I någonstans i närheten som inte får visa på bild. Något gammalt hus typ.
okej, så där, nu har vi varit i stugan och nu ska vi hem. Så tar ni för en timme hem och sen får vi se vad vi hittar på då. Så nu åker vi hem. Kommit hem, äter en väldigt god macka och tänkte svara på era frågor. Vi vill säga, klockan är just nu 2:15 och jag vet inte riktigt vad jag ska göra, för det är en match i Lunds Arena som jag nog vill gå på. Det är mitt lag som spelar. Jag ska inte spela matchen. Jag kanske kunde kolla på den, men det är om 2 timmar ungefär, eller 1,5 jag ska gå dit. Så jag har 1,5 timme och jag har lite saker jag ska göra, till exempel redigera den här vloggen så långt jag hunnit med dröna footage och så. Ja, jag har lite saker jag behöver göra i alla fall. Till exempel att redigera den här vloggen, börja på det så jag kan bli klar med den. Sen spela in den här Q&A, det vi börjar med nu. Och även sen efter det ska jag spela in en FIFA-video innan jag ska ner dit. Och sen, jag tror jag avslutar vloggen efter jag gjort Q&A eller redigerat. För det finns inget att filma när jag kommer hem så. Och det finns inget heller att filma. Jag kommer dock visa min hylla och sånt där. Men vi kör Q&A, sen visar jag det till mitt rum och sen typ avslutar vi vloggen. Det blir lite kortare vlogg, jag tror det kan bli nice. Men det blir en liten mukbang tillsammans med den här sista brödbiten. Vi tar den. Okej, jag la upp på min Instagram att ni skulle ställa frågor. Jag har fått ungefär 150 frågor. Så jag svarar kanske på 10, eller jag vet inte vad som är normalt. Men vi gör inte en jättelång Q&A, runt 4-5 minuter tror jag. Och vi börjar med, vi kör bra frågor. Vi kan ju börja såhär, häften av frågorna är ju typ har du flickvän? Och vi svarar på det enkelt, nej det har jag inte, nu slipper ni fråga det. Andra frågan är, vart bor du? Jag bor i Göteborg, eller jag bor i Lerum utanför Göteborg. Det är de som typ alla frågar, sen har vi lite bättre frågor som vi går in på nu. Kan du göra mer vloggar? Kung är du, tack så mycket, kung är du också. Ja, du kollar ju på en vlogg nu så det blir fler vloggar, det blir verkligen. Försöker en vlogg varje vecka eller varannan vecka. Betyg i matte? Jag tror jag har det. Jag ska kolla efter, jag tror jag har så här. Jag har det här pappret man fick av skolan. Jag tror jag har det, jag ska kolla. Jag hade det i matte, jag har det i matte i alla fall. Ganska bra, inte mitt favoritämne, men jag har det i matte, så nu vet ni det. Och sen väldigt många frågor att det här, hur mycket tjänar du på YouTube? Alltså jag tänker såhär, varför, alltså jag kan ju säga det, jag ser YouTube som ett mer sommarjobb, inte som ett jobb eftersom jag är 13 år. Så jag kan ju såhär, folk säger vad de tjänar på ett sommarjobb också, så jag tycker inte det är konstigt. Jag säger så här, jag tjänar, alltså det är olika varje månad beroende på mina videos går. Så om ni kollar mycket på mina videos, kollar på annonserna, då kan det bli upp till 1000 kronor. Men runt 1000 kronor, mellan 500 och 1,5 är det jag ungefär får in per månad. Men nu har jag typ spenderat de flesta pengarna för att köpa en kamera och lite sånt där. Men ja, ni fattar, så det är runt 500 till 1,5. Och jag känner så här, varför ska man inte säga liksom, vad ska ni göra med informationen typ, eller ja. Och sen väldigt många även frågat, vad skulle du vilja jobba med i framtiden om inte YouTube? Om jag inte jobbar med YouTube. Och jag vill jobba med film, med kameror, med filmredigering. Kanske att bli typ en freelancer, finns massa hemsidor. Alltså såhär, bara ta bilder, sälja bilder till olika företag, gör reklamfilmer, allt sånt där. Och jag har liksom även börjat på det. Det här ser jag som första steget i min utveckling. Att göra YouTube, för jag känner att det är det enda jag kan börja med nu. Och sen trappar jag upp det till att sälja saker till kunder och sånt i framtiden. Men just nu är det första steget att göra YouTube-videos och tjäna pengar på det. Så det är något jag skulle vilja jobba med i framtiden. Det här med typ lite mer vloggaktigt. Inte kan, alltså sen får vi se om det går skitbra på YouTube. Kanske man blir laddad upp FIFA-videos och håller på och sånt där. Och även något annat jobb. Vi får se. Men ja, det är ju någonting med kameror och redigering och så. Du har det lärt dig att redigera så sjukt bra. Det är övning ger färdighet. Alltså om du redigerar en timme per dag i 3 år, då blir du bra till slut. Och jag har fortfarande mycket mer att lära mig. Vem är din favoritspelare på FIFA? Tror han menar FIFA 20. FIFA 20 är det Balotelli helt klart. FIFA 19 var Nedved, Pavel Nedved eller Varane. FIFA 18 var det Batshuayi, Once to Watch tror jag, eller Proms. FIFA 17 var det Kantea. Så där har du allting. Kan du visa din innebandyklubba, alltså med hook och bladet? Vi gör det efter Q&A. Vi gör det direkt efter Q&A. Vi gör det, så visar jag lite min klubba och allt sånt där och min bag och sånt. Vi går in på det efter detta. Kan du sorra innebandy? Det är också en fråga till den. Kan du sorra innebandy? Det kan vi också visa efter. Halvt.
Jag kan så här, jag kan inte dra upp den i luften om ni fattar, men jag kan köra golfsorg eller vad man säger. Ja, ni får se det sen. Har du syskon? Jag har inga syskon eller brödrar eller... Nej, ja, jag har ingen syskon. Det är bara, jag är ensam barn. Det är ganska chill faktiskt. Då kan man ju liksom, då kan man ju spela in videos utan att man blir ostörd. Nu har vi sista frågan. Vet inte hur lång den här Q&A blir. Vilket är ditt favoritmatställe? Där måste vi ändå svara Swedish Taco. Det är riktigt fint. Ja, Swedish Taco. Samarbete med dem. Jag har gjort det. Kolla in det. Lite marknadsföring här. I Lerum. Lerum. Baggis torg heter det. Baggis torg i Lerum centrum. Åk dit. Sjukt bra tacos. Om inte det så är det stället i Gamla stan som heter Hingwa. Det är också sjukt åt. Okej, sådär. Om ni faktiskt gillar innebandy och tycker om det, ta ett innebandykonto på Instagram som heter Simon Florberg 06, små bokstäver och allting. Men jag tänker gå igenom min klubba nu. Ja, jag kan visa sen att jag kan sorra, men det är lite svårt inomhus. Men det finns videos på Instagram i läget där jag sorrar, så ni kan gå in och checka det. Okej, vi ska gå igenom min klubba. Vi börjar högst upp där vi har en KH grepplinja. Använt nu i några månader, eller två månader. Den är riktigt bra, bästa grepplinjan i världen. På den grepplinjan, eller på klubban vi har, är en Salming KH Edition, tror jag man säger. Torlight 27 Flex. Riktigt bra klubba. 27 Flex är bra. Den är, hela klubban är inte 6 cm lång. På skaftet, eller på bladet vi har, är ett Salming QED Magenta, eller Magenta, Magenta tror jag. Rosa, otroligt bra blad där också. Nu ska jag visa min hook. Ja, jag tror ni ser det i alla fall. Jag har ganska mycket böj i, alltså skåning i början, och sen har jag en liten knäck här vid slutet, vid toppen typ. Så knäcker jag, alltså jag går över det. Jag tror ni ser, den är alltså inte så mycket böj, men nu är den lite, jag ska fixa. Så här brukar jag typ köra med, att den går lite och så lite där uppe i toppen. Sen går jag känner på det på match och så. Och så där är min innebandy setup. Nu tror jag att jag kommer avsluta den här vloggen. Just det, jag glömde en sak, vi ska filma nu. Vloggen är inte slut. Att vi ska visa hyllan, hur det blev i mitt rum. Vi gör så här, vi börjar vid dörren får ni se. Här är ju, där har vi lagt massa skit nu. Där är ju den garderoben, så det ser helt normalt ut. Nu är det ingen fokus. Ja, där. Och där är min setup. Nu är det skitdålig reklam där. Alltså jag hatar den reklamen. Den som har gjort den. Usch alltså. Ja, här är hyllan helt enkelt. Vi går igenom att där nere har vi två boxar lite random shit. Där är vi så här mina tidningar i den. Oj, nu tändes lampan. På där har vi en yta där PS4 kommer att ställas. Vet inte om vi gör det idag eller imorgon. Här är mina pop som jag skulle sätta upp. Mina Tintin-böcker. Och där uppe har vi våra kamerasaker. Här är mitt... Ja, objektiv... Bro, min mikrofon, min kamera jag använde förut och min kamera jag använder nu. Så det är riktigt nice. Men nu får ni fixa den här hyllan, för det var nice att vi köpte det. Jag tycker det blev ganska mycket bättre i rummet. Nu ska jag spela en video så jag hinner det. Ja.